Om knappt två timmar. en och en och halv timme ungefär. Normalt sett så skulle det vara så att den ständiga sekreteraren förra året, Sara Danius, öppnade den där speciella världsberömda dörren och kom ut och berättade vem som fick priset i litteratur. Och i litteratur. Och världspressen brukar vara samlad. Idag så händer ingenting. Det blir ingen ingen... pris och ingen pristagare heller På Dagens Nyheters första sida i kulturdelen så ser det bara ut så här. Och Det står att här brukar vi spekulera om vem som ska få bli årets Nobelpristagare i litteratur. Och det blir det inte. Men jag har ju då bjudit in istället, höll jag på att säga, <går> Martina Montelius. Och jag tänkte bara fråga dig först av allt. här. Hur känns det att det inte blir något Nobelpris i litteratur i år? Jag hade faktiskt inte tänkt på att det var idag, men det har du ju helt rätt i. Nej, det är att jag känner likadant som alla andra. Att det är klart att det är en tomhet. Det är ju för oss som är väldigt intresserade av litteratur så har ju den här dagen varit lite som julafton ändå. Det är väldigt väldigt spännande just när den där dörren öppnas så man får veta. Och sen så kommer all fördjupad journalistik om den författaren och så Man får att ofta lära känna en ny författare. Ja, det är ju som det många också. inte har läst och sådär. Och det är ju alltid jättespännande och så vill man läsa allting av den. Och man blir också glad om man är jag då som är i den här bokvärlden. Så kan man också bli glad om det är ett mindre förlag till exempel som mm. ger ut den författaren. Så det är en stor eh, spänning liksom, runt, alltihop. Men det här är ju en följd av. Me too, och det är en följd av ett avslöjande i Dagens Nyheter eh, som ju ledde fram till det här. Vi ska titta på den här eh, framsidan på Dagens Nyheter hur den såg ut. För Det är ju där det startar. 18 kvinnor berättar om den så kallade kulturprofilen som har begått övergrepp mot dem. Och en del har valt att vara anonyma och andra... Några stycken har framträtt med sina ansikten. Och sen Senare berättade du också. din historia. Ja, nej men Det är så intressant med de där bilderna mm. Och där några står bortvända. Då för att Jag är ju under en av de där huvorna. Mm. Och det är verkligen jag. Det kom en fotograf hem till mig och tog en bild på mig bakifrån. Mm. Och Jag hade ont om tid så jag tid sa att kan jag inte ta en bild på vem som helst bakifrån. Nej, det ska vara autentiskt. Mm. Eh, ja, men Jag bidrog till den där artikeln. Och att jag sen... Att jag valde att vara anonym då och sen fortsatte vara anonym under många månader efter. det beror ju på att det var ett helt annat samhällsklimat kring de här frågorna för bara tio månader sen. Mm. Det var mycket mer riskabelt att berätta dels att man hade varit med om ett sexuellt övergrepp överhuvudtaget och dels att det just var i den här kulturelitvärlden det hade skett. Vad var du med om? Jag var bara 20 år då, och jag visste inte vem den här mannen var. Men jag var eh, ute på eh, East, som är en restaurang vid Stureplan, tillsammans med några som faktiskt visste vem han var. En som jobbade på detta forum, då, den så kallade Kulturklubben. Eh, och hon sa att Men, han är här. Du, vet, du ska få träffa honom, du ska få träffa den här fantastiska eh, mannen. Lite upphetsat positiv. Ja, ja, ja. Mm. För att han, var, han hade liksom en är omkring sig. Mm. Av och var en spännande person. Och ja, Så fick jag träffa honom. Och då var Det, det är en väldigt stor restaurang, det där- så att en del av lokalen var stängd. för det var sent. Så det var restaurangdelen var stängd och nersläkt. och Jag hade på mig röda byxor. Och Han sa till mig men du, kan, inte vi, kan inte du vi jag gå in lite där, där det är, är släckt, så kan vi prata. lite. Ja, tänkte jag. Det kanske var jättedumt, men jag tänkte så. Så jag gick in där med honom. och så sa han liksom, vad har du i de där röda byxorna? Då? Har du nu spännande där inne? Och skulle då köra ner handen i dem. Och så där. Då var jag ändå ganska tuff, så jag sa liksom, men vad fan håller du på med? Och så gick jag ut igen, liksom dit mm. där alla andra människor var. Och, sen, och Då låtsades han som ingenting. Han gick efter en liten bit efter, och sen så låtsades han som om ingenting hade hänt. Och Det är är det det som är så märkligt. För det där känner jag igen från andras mm. berättelser. också. Att det, det går så fort, allting. Och då när det kommer den här typen av åsikter som har kommit upp mycket i den här efterföljande debatten efter Me Too om Hur kan man eh, fortsätta befinna sig i samma rum som någon som har gjort något sånt? här eller Varför, varför tog jag inte bara en taxi hem? eller, eller något annat. Så, men grejen är att situationen är så overklig. Mm. Så jag tänkte händer det här ens här mm. ens och sen drog sig in i något annat samtal med någon annan och så var situationen lite liksom Berättar för någon? Förbi. Ehm... Nej, det tror jag inte. Mm. Din mamma som är Kristina Lunds som mm. sitter som akademiledamot, gick du hem och berättade? Nej, nej. nej. Det gjorde du inte? Nej, absolut inte. Tror du att det var för att du inte tyckte att det var... Du bara gick vidare? Men det, det grejen är ju att det där var ju inte det värsta jag hade varit med om. Nej. Det, det här är en annan dimension av det. som är så otäck, att mm. Om jag ser mig omkring i min bekantskapskrets till exempel, så är det ju förbluffande många kvinnor som har varit med om oerhört grova sexuella övergrepp, inklusive jag själv. Det hade jag, jag hade redan varit med om sexuella övergrepp sedan jag var liten. när Det där hände. Och det är ju fruktansvärt att sitta och säga så, att i jämförelse med det så var det där med Jean-Claude kanske... som, som att jag hade nästan blivit avtrubbad. Som om man har blivit misshandlad ett helt liv och sen så får man en örfil. Jag var inte värd, tror jag i mina egna ögon, att få ta det där på så stort allvar. Nu är det ju så med er 18 kvinnor som berättar mm. att det fick ju en väldigt stor betydelse. Ja. Också för att ni var fler. förmodligen. Men När bestämde du för att det här kanske var viktigare än du trodde? Nej, men det var nog när Matilda Gustafsson ringde mig. För att, journalisten på den. Ja, ja, journalisten på den som skrev den här artikeln ringde mig. Och berättade för mig vad det var hon hade tänkt skriva. Hon sa så här, att, men du, du vet ju vem det här är. Och eh, så förklarade hon att nu har jag tänkt att jag ska skriva. Eh, och, och på något sätt ta bort tabuet kring att prata mm. om vad han håller på med. Och du lyssnade på hennes argumentation och så tänkte jag... men Egentligen, så om jag nu har haft så dålig självkänsla och så lågt egenvärde i mina egna ögon och så kommer det en journalist och vill försöka skriva en artikel som höjer det där värdet igen. Mm. Och Det handlar ju inte om mig, det ju om kvinnor generellt. som har mm. med om saker. För Grejen med att berätta och att avslöja framförallt en person som har haft en sån oerhört ohotad position i kultur, mm. Sverige. Att peka då och säga att det här har du faktiskt gjort mm. Och det Det ska man berätta om. Det är att höja på något sätt värdet på upplevelserna, människorna, inte bara vi 18 utan alla kvinnor som har varit förmån. Men även på på dig själv och din och, upplevelse. Och såklart på mig själv och Och din såklart mig min upplevelse. Det kanske inte alls var någonting att bara vifta bort att någon mm. tar på min kropp på ett sätt som jag inte vill. Mm. Du, nu kom domen i måndags mm. i tingsrätten. Eh, och det gällde en våldtäkt som han dömdes för två års fängelse. Och, eh, precis alldeles nyss så berättade hans advokat att eh, han kommer, de kommer att överklaga det mm. till hovrätten, det, och har gjort det redan. Så Det var väl ganska väntat. Mm. Men Vad hände med dig när domen kom? Nej, men jag blev ju euforisk. och som sagt... Det... Det har kanske mindre med just den här mannen att göra och mer med min sorg kanske över att andra saker som jag har varit med om i livet inte har lagförts och inte fått några konsekvenser. Jag tror att Om, om annat jag hade varit med om i livet hade, hade fått konsekvenser för de som, som utsatte mig, så hade mitt liv faktiskt kunnat ta en annan vändning. Hur då? Jag tror, att jag, hade, jag tror att det hade haft stor betydelse för, för mig, för mitt inre liv, för mm. mitt psyke om samhället mm. hade sagt på något sätt att så här gör du inte mot Martina för då hamnar du i fängelse. Mm. Det är betydelsefullt. Och, jag vet och vi pratade ju att, om tillit nyss. Ja, och man, man har inte så stor tillit i samhället uppenbarligen till exempel så vet jag ju att det är många kvinnor som inte ens anmäler våldtäkter eller sexuella övergrepp därför att de är så rädda för eh, ytterligare förnedring med, med kanske obehagliga frågor och, eller kanske att fallet inte ens går till åtal. Och det gjorde inte du heller? Nej. Nej. Nej, Av rädsla. Därför att Jag har ju läst på väldigt mycket om det här långt långt, långt före min mm. Och Det är ju så att det är svårt att få en anmälan om ett sexuellt övergrepp ens att gå till åtal. Mm. Det kanske förändras nu. Kanske det gör. Du har skrivit om det här också. Ah. Eller Egentligen en ljudbok. Ja. är det ju. Och det är så intressant för Du använder din humor, din satiriska förmåga och sen samtidigt så dina erfarenheter. Mm. Down under, tänker man. att det är mm. liksom lite grann På en teater så är det de som står på scenen och så är det de som jobbar, mm. scenografer, sufflöser... Eller ja, alla möjliga, som är många fler än de som man får se som publik. då är Det här en hemdakt, kan man säga en hämndakt, ja. inte bara en akt, utan det är flera delar. Mm. Du Berätta. För att den är ju, det är en sån speciell historia med den här Birger. Mm. Tio entimmesavsnitt är det. Mm. ja. Berätta om den. –Jo, men eh, Det är då Gisela som eh, är sufflös, mm. vilket Jag också har varit och assistent och, och sånt där under många år. Eh, och på, Hon jobbar på en stor teater. Och så är det Birger, som är en sån här internationellt erkänd eh, regissör. och Det är en stor ära att han nu kommer att arbeta på den här stora teatern. Så hon har också träffat? –Ja, oj, oj, oj. Det finns mm. många Birger här i världen. och och han, han, han tar saker för givna väldigt mycket. Till exempel så har Gisela sitt lilla glas vatten bredvid sin stol där hon sitter och jobbar. Som eh, Birger ständigt går och tar en liten klunk ur sådär, när han har lust. Och så, så ligger han med snusflagor och flyter på ytan av Giselas vatten. Det är därför han inte får någon vatten sen när hon kidnappar honom. Han får bara päron smakis. Det är en händ för det här med vattnet. Därför att det som händer är att han förgås sig. Beter sig extremt illa mm. mot Gisela under en repetition. Och På något sätt så är det då som om det är hennes eh, droppe som ja. får bägaren att rinna över. helt enkelt. Så Hon lurar ut honom till sitt hus som hon har utanför Norrtälje. Där låser hon in Birger i potatiskällaren, och där får han sitta och begrunda sina synder. Helt enkelt. Fattar han vad han har begått för synder? Nej. Det är också det. Jag tycker ju intressant det här med Det har ju skrivits fler böcker som, som har det temat. En Men Ja, till exempel den. Mm. Jätterolig boken. Men eh, jag går ett steg längre tänker jag då i det här hemtemat. Därför att problemet är att när hemden väl är genomförd så är det inte säkert att reaktionen blir den man hade hoppats på. Det är inte säkert att den man hämnas på blir extremt ångerfull och liksom försöker eh, bli en bättre människa. Utan det kan bli helt andra reaktioner. Mm. Och så blir det också denna bok. Ska vi man om man berättar, vad som hände då? Birger eh, misstolkar hela händen. Han ja. tror att alltihopa handlar om att Gisela älskar honom så mycket. Oh. <laughs> Vilket misslyckande. <laughs> det misslyckande. Men har det varit roligt för att eh, det är en väldigt allvarlig bakgrund som du ja. nyss har suttit och berättat om. Mm. Sexuella allvarliga övergrepp mot dig som du önskar hade liksom ja. bestraffats. Och sen så Sitter du och gör den här hemd ja, eh, nej men Jag tror att humor är viktigt. Mm. Jag tror inte att Humor nödvändigtvis behöver handla om att, att förminska någonting. Utan Tvärtom. Att Via humor så kan man faktiskt eh, stärka sig själv sin läsare och också blotta aspekter av livet. som man vill blotta. Och, eh, jag har ju arbetat med teater sedan jag var 17 år. Så när det här kom då eh, också tagning som var just teatervärldens me too så var det ju väldigt mycket som kom upp till ytan från alla dessa 25 år som har gått. Sånt som du hade glömt bort eller Ja men alltså överhuvudtaget, det, det är så intressant det där med, med specifika världar. Så jag kan tänka mig, även tv-världen eller, det kom ju massor med upprop från eh, frisörer eller mm. tandhygienister, vilka det nu kan ha varit. Men varje sån där sluten värld har ju sina eh, hierarkier, eh, inofficiella hierarkier, hemligheter eh, normaliserade beteenden som man plötsligt fick syn på under metoo. En arbetsplats kan ju ibland bli lite som en familj, fast en lite större familj där destruktiva beteenden normaliseras. Mm. Och så slogs allt det där liksom lite grann i spillror. Mm under Me Too, vilket ju var fantastiskt att se. Men, men har du sett då, Vi har ju pratat hela veckan om ett år mm. som har gått, det här mm. året som har gått med Metoo. Har du sett att förändringar? Eh, ja. Inte bara till det bättre, tyvärr. Alltså, mest av allt till det bättre. Mm. Jag tror att... Eh, och det räknar jag mig själv. då, Vi som är arbetsledare i teatervärlden, mm. till exempel Vi eh, kommer vara mycket mycket mer noggranna i framtiden tror jag. Och påpassade. Och just därför, för grejen är ju inte det att alla inom loppet av ett år har fått extremt mycket högre moral, utan det är ju det att människor såklart kommer, alltså tänk dig nästa dramat, chef kommer ju inte att våga så att säga inte veta om det sker sexuella övergrepp på arbetsplatsen. Mm. Det tror jag gäller chefer sådär generellt. Att man, man kommer vara. Rädd för dålig publicitet. Men sen, och det är på kort sikt. Men sen så tror jag på längre sikt däremot. Att faktiskt attityderna på ett mer genuint sätt kan komma att förändras. Alla sådana förändringar tar ju lång tid. Men jag tror att MeToo har liksom puttat på. Mm. Men om man tar din värld, teatervärlden. Då du, är du teaterdirektör. Mm. Du har en egen teater. Brunnsgatan som mm. är en så fantastiskt liten teater. Men om man tittar på dem större teatrarna där det är svårare att upptäcka saker, kanske. så tänker jag att många av de män som den här anonyma massan skådespelerskor ändå vet och har berättat om är samma typ av män som får huvudrollerna igen och igen. och igen. Alla vet vilka de är, och de får fortsätta. Är det utveckling framåt? Nej. Alltså, problemet är ju det, om man har som i min bok, en sufflös, eller en skådespelerska som kanske just har kommit från och Sen så har man en föreställning på Stora scenen. Och så har man en man som är den som i praktiken säljer 800 av de 850 biljetterna. till just det. Den här föreställningen. Pengar. Pengar är väldigt betydelsefullt. För Om man då petar honom mm. så, så kanske man inte säljer biljetterna. Så att säga. Det är så konkret. det är också. Mm. Men... Det jag tror kan, kan förändra det trots allt det är ju faktiskt också att allmänheten, det vill säga de man riktar sig till mm. publiken, kanske inte vill köpa biljetter till en föreställning som säljs med hjälp av en förövare. så att, säga. Så att det kan ju hända att jag tror även... att allmänheten vet? Ja, men för att all... Jag tror att allmänheten faktiskt kommer att vara misstänksam. Jag tror att allmänheten, mm. Det kanske är jag som är eh, naiv, men inte bara. Jag tror att det finns en sån aspekt. också mm. faktiskt. Att man, man är rädd för teaterns anseende. i stort. Om det sen står mm. i en tidning tre månader senare att den här personen som ni har sålt den här föreställningen på, stora scenen på har faktiskt gjort det här det här, det här, här. Då, då blir ju förtroendet för teatern väldigt skadat. Mm. För Det är ju viktigt att det kommer uppifrån. Ja. De som har makten kan ju också ju förändra. Det kan de, mm. men det, det kostar. Mm. Mm. Jag tror att fler kvinnor vågar säga tack. nej till den här ja. filmrollen som ändå skulle betyda mycket för den här skådespel, kvinnliga skådespelerskan? Jag, tror... jag kan inte spela när han är med. Nej, men vet du, jag tror faktiskt att om en sån situation skulle uppstå att en kvinna säger det är han eller jag... Mm. Nästa tanke är då... Vad händer om det kommer ut? Ja. Mm. Eller? Det... Ja. Alltså det vill säga, för vad kan hon göra då? om Du mm. <laughs> och... får skriva en ny ljudbok. Ja, ja julen snurrar här uppe. Ja. Ja. Ja, det är alltid lika, lika spännande att prata med dig. Vi har ju ett projekt på gång som vi får mm. komma till som är så roligt som vi spånar kring. Nu är det stackars Birger mm. som man kan lyssna på ja. som ljudbok. Och, eh, tack för att du kom hit. Jag kan påminna er om att... Eh, när det gäller domen som avkunnades för Jean-Claude kulturprofilen, den kom i måndags, så är det nu så att den är överklagad till hovrätten av hans advokat och av honom. Och detta är vad vi kan avsluta med just nu. Mer